Hej Martin. Ashanti heter jag och jag är överläkare här på avdelningen för bakfulla vuxna. Hej. Men jag har ordinerat 600 milliliter glass till dig och 2 actionkomedier. Så vi hoppas att symptomen lindras under kvällen. Och så har du inte slutat dricka förrän 5:30 på morgonen. Man ska helst inte dricka alkohol efter midnatt. Inte i din ålder. Jag har gått igenom din Instagram-historik. Och där de första bilderna ger ett positivt och lovande intryck. Men det går snabbt överstyr och du visar tydliga symptom på överkonsumtion. Ett krossat glas och sen är det någon selfie från pissoaren. Ja. Vadå? Vad är det mer för bilder då? Det ser inte bra ut, Martin. Jag är ledsen att säga. Det ser riktigt dåligt ut. Du har ju fått 17 likes på totalt 14 bilder. Alltså, det här är allvarligt. Mm. Sen har du skickat ett flertal sms till någon som heter Jessica. Det är din flickvän kanske? Ja. Eller nej. Fick jag något svar? Nej, inga svar. Varken på sms eller på ditt MMS som ser ut att vara så kallat dick pic. Ja, även om det är lite svårt att se den härifrån. Med promillehalt på 2,4 så det är svårt att få erektion. Det är inget att skämmas över, Martin.